så ska jag snabbt presentera mig själv och egentligen de två bolagen som jag representerar. Jag jobbar för en fondkommission som heter SIP Nordic, och vi kan säga så att vi jobbar som generalagent åt Royal Bank of Scotland när det gäller väldigt många av deras investeringar. Börshandlade, strukturerade produkter och även indexfonder. RBS, som säkert många känner till, är en av världens största banker och till väldigt stor del ägd av engelska staten också. Den har fått så många kängor under finanskrisen, så att drygt 80% ägs den av engelska staten. Jag ska gå igenom råvaror kort och varför man ska ha det i sin portfölj. Och sen ska jag prata lite om det underliggande indexet i den fonden och sen till slut själva fonden. Innan jag går vidare, så hur många här har investerat i råvaror sig de senaste 1-2 åren? Ja, ganska många. Då ställer jag frågan så här då. Hur många har investerat i rena råvaror, det vill säga inte bolag, utan i någonting som följer terminspriset eller i terminer? Ja, ganska många. Det är fler än på de andra ställena vi varit hos. Det är kul att se. För det är ganska stor skillnad. Och jag kommer komma till det också. Väldigt kort då. Ja, vad är råvaror? Jo, det har vi läst om i tidningen. Vi svenskar har blivit ganska duktiga på råvaror i jämfört med hur vi var i alla fall för en 3-4 år sedan. Vi har ganska bra koll på vad oljepriset är någonstans, vad guldet handlas i och så vidare. I alla fall vart det är på väg någonstans. Man brukar dela in råvaror i 4 olika klasser. Det går att dela in i flera förstås, men det är jordbruksråvaror. Det är metaller, ädelmetaller och sen då energiråvaror. Och det är framförallt ädelmetaller och energi som vi kan ganska bra. Ja, så finns det lite nya råvaror som elektricitet och så vidare. Och sen, vad som är viktigt med råvaror som jag nämnt nu redan. Jag nämnde någonting som heter termin då, och det är som man handlar råvaror. Det finns ett terminspris och det finns ett spotpris. Spotpriset är det fysisk leverans och terminspriset är det ni investerar i egentligen. Det är en liten skillnad som är bra koll på. Ja, varför ska man investera i råvaror? Jag har redan haft några branschkollegor som har nämnt att det finns intressen i råvaror och att även de tror på att råvarorna ska gå uppåt. Oroväckande när tre talare pratar om en råvaruboom, då är det kanske dags att sälja då, jag vet inte. Ja, det är väl kanske det klassiska, men jag ska nog övertyga er att ni inte ska sälja utan ni ska köpa. För det finns nämligen fler bra saker med råvaror förutom att det just nu är intressant att investera i. Det finns som sagt en råvaruboom som vi har sett och den fortsätter. Men det jag kanske tycker är viktigast är diversifiering. Råvaror borde vara ett lika naturligt tillgångslag i portfölj som aktier och räntor är. Och det ska också gå in på. Inflationsskydd är ytterligare en faktor till varför man kanske borde investera i råvaror. Traditionellt sett så har det varit väldigt intressant just för att motverka inflation. Och det finns självklart risker med råvaror som jag också ska ta upp. Ja, långsiktig råvaruboom då. Det har pratats mycket om Kina och det är Kinas tillväxt och det är BRIC-länderna som driver ekonomin. Och det gör de fortfarande. De slutar inte att växa och det är extremt, extremt mycket människor som kräver en högre standard och vill utvecklas. De vill ha asfalt på sina vägar. De vill ha nya hus, de vill äta kött. Så där har vi en väldigt viktig faktor för uppåtgående råvarupriser. Traditionellt eller historiskt sett ska jag säga så håller sig även råvarutrender lite längre än aktiemarknaden. Och ser man grovt på det så rör det sig ungefär om att vi har cirka 5 år kvar av stigande råvarupriser. Självklart bygger det här på historia och det vet vi alla att det är inte hugget i sten. Men vi är i alla fall en väldigt god indikator. Jag nämnde inflationen. Även det kan driva investerare då in i framförallt ädelmetaller. Vi har hög inflation i BRIC-länderna.
De tog inte lika mycket stryk som västländerna gjorde under finanskrisen. Så de har kommit lite längre och har högre inflation, högre räntor. Och även de vill ju kunna skydda sig, så därför är det intressant då för dem att investera i till exempel guld och silver. En punkt som jag tagit upp och som kan kännas lite gammal, men bristande investeringar i utvinning på 80-90-talet. Det är ju så att det är inte speciellt billigt att ta upp olja eller bryta malm eller liknande. Och det blir inte billigare, utan det blir mer och mer svårtillgängligt. Och det gjordes inte riktiga investeringar under 80-90-talet som krävdes för att det ska vara effektivt idag. Så att där finns det också intressanta aspekter för drivande råvarupriser. Ja, och som ni ser av grafen här så har ju Sverige en stark BNP och fortsätter ha den stark tillväxt. Men framförallt BRIC-länderna är ju väldigt starka, så att den globala ekonomin spås ju att växa ganska friskt. Inflationsskydd då? Ja, råvaror har historiskt sett varit ett intressant objekt för när man vill skydda sig eller hedga sig mot inflation. Och som jag nämnde, Asien, de har en hög stigande inflation. Och även de vill ju undvika och ta den negativa sidan av det, utan investerar också gärna då i ädelmetaller. Och vi har väl sett det att vi har haft ganska bra uppgång i både guld och silver det senaste året. Vi har ju även en del råvaror som är inflationsdrivare. Det stämmer bra. Energi, alltså olja och liknande, det är ju sådana som även drar upp det. Men det är framförallt guld som... Absolut, absolut. Inflationsskyddet. Var någon som nämnde för mig att bomull är absolut det mest känsliga för inflation som man kan kolla på. Så egentligen är det ofta bomullspriserna man kollar på, om det justeras eller inte. Ja, jag har redan nämnt det. Tillväxtländerna ligger lite före i den ekonomiska cykeln. Och grafen som ni ser här, det är från Riksbanken. Och de hade ju en prognos att den skulle pika på 2,5 2013. Nu spår inte jag att det här ska liksom skena iväg, men vi har en stigande inflation, det kan vi liksom inte riktigt blunda för. Ja, nu kommer jag till den punkten som jag nästan tycker är viktigast, och det är diversifieringen. Har man råvaror i sin portfölj, förutom aktier och räntor och för den delen de andra investeringarna som mina branschkollegor har pratat om idag, för att egentligen ska man sprida det ännu mer än bara på de tre investeringsslagen, så gör man någonting som jag tror att ni vill. Hur många här vill till samma risk öka den potentiella avkastningen? Hur många vill tjäna lite mer pengar? Ja, ganska många i alla fall, det var ju tur det. Inte riktigt alla, men jag kanske kan övertyga er sen. Råvaror har en historiskt sett en negativ eller väldigt låg korrelation mot börsen. Och det gör ju då att man inte tar samma risk, de följer inte varandra hela tiden. Man lägger inte samma, eller alla lägger samma korg. Och det är väldigt bra. Självklart så finns det risker om man går in i en enskild råvara och bara går in i den. Om man då blir det inte riktigt den diversifieringseffekten. Men däremot investerar man i ett brett råvaruindex och lägger det i portföljen, så får man en god råvarudiversifiering och dessutom en mer diversifierad portfölj. Vill man gå in i enstaka råvaror så finns det självklart de alternativen också. Och de pratar jag gärna om efteråt. Och det gör även mina kollegor. För er som känner till det så har vi börshandlade certifikat som följer råvaror, både valutasäkrade och icke-valutasäkrade. Jag ska fortsätta lite. Jag ska inte fördjupa mig för mycket i diversifiering då. För det finns extremt mycket ekonomisk teori och data på det här. Så att för den som är intresserad, så är det bara att sätta sig och googla och kolla och läsa på om just den här diversifieringseffekten. Och vill man se hur den ser grafiskt ut, ja, då ser den ut så här. Och vad man egentligen har gjort då är alltså att genom att ha råvaror i portföljen så har man skiftat den här
utåt. Du säger att man har ökat den potentiella avkastningen till samma risk eller lägre risk. Och här har jag gjort ett fint litet stapeldiagram, och det var det jag pratade om innan, att om hur Stockholmsbörsen rör sig jämförs med till exempel råvaror, så har jag även tagit in andra intressanta jämförelseindex eller tillgångslag då. Det här är världsindex och rör sig ganska kraftigt. Om det rör sig till ett, då är det perfekt, och rör de sig exakt efter varandra. Och skulle vara minus ett, så rör de sig precis bort från varandra, va? Så världsindex rör sig väldigt kraftigt, och här har vi ett Kina-index. Ja, det rör sig inte så jättemycket med varandra. Här är det indexet som vi har som underliggande i den råvarufonden som jag ska presentera. RIC Enhanced Commodity Index. Och det står för Rogers International Commodity Index. Och jag ska gå in på det lite djupare sen. Men som ni ser så rör sig inte avsevärt så som Stockholmsbörsen rör sig. Ja, och till slut är det ett amerikanskt index då, S&P 500. Men det är bara för att visa att man bör hitta olika tillgångsslag som inte rör sig exakt som varandra för att minska risken. Och det brukar vara populärt. Pratat väldigt mycket om råvaror och varför man ska ha råvaror. Och då är frågan, hur mycket råvaror ska man ha? Och det finns väl egentligen inte någon så här exakt svar till exakt hur mycket råvaror man ska ha i portföljen. Utan det sias om allt möjligt, en 10, 20, 30, 40%. Man kan läsa till så att kanske 15% är bra enligt ekonomisk teori. Men lite sunt förnuft. Mellan 5-10% är nog inte helt dumt att ha där. Sprida risken lite. Så det tycker jag ni ska tänka till. Ja, vi har ju haft som sagt branschkollegor som har pratat om råvaror också. Man kan investera i länder genom olika fonder, och då får man ju ta del av om det är då länder som har väldigt mycket råvaror eller råvarubolag på sin börs, så tar man ju självklart del av det. På gott och ont. Man kan gå in i olika bolag, och det är ingen fel i det heller för den delen om man tror på bolaget. Men är det råvaran i sig som man tror på, så borde man egentligen handla råvaran. För då undviker man ju diverse risker. Om man vill följa terminspriset då kan man köpa certifikat eller mini futures, det hävstångsinstrument på råvaror. Men vill man då ha en bred diversifierad råvaruportfölj, då kan man köpa Riggi råvarufond, daglighandlat fond. Och vad som är väldigt fint med den här är att, som jag inte nämnt ännu, att råvaror handlas traditionellt sett i dollar eller i euro. Vad händer då när ni köper råvaror? Jo, ni investerar exakt lika mycket i dollar som ni investerar i råvarorna. För ni påverkas exakt lika mycket. Och det vill man ju kanske inte. Det vill i alla fall inte vi, utan vi vill sälja en råvarufond. Så jag är lite kaxig nog att säga att det här är den mest svenska råvarufonden på den svenska marknaden. Vi har tagit bort valutarisken i den här råvarufonden. Så det är bara råvaror ni handlar i. Så om dollarn skulle tappa 2%, då påverkas inte ni av det. Så det är ju på gott och ont förstås, men är det råvaror man har, så tycker jag att det är råvaror man ska få. Ja, Jim Rogers, finansvärldens råvaruguru, det kanske en del av er som känner till honom. Det här är i alla fall mannen som skapade det indexet som fonden replikerar. Det är ett aktivt förvaltat index. Den här mannen är en legend. Och vad han gjorde var att han, när han ville investera i råvaror, så gick han ut på marknaden och letade efter ett bra råvaruindex, och så hittade han inte det. Utan hur fasen ska jag få en bra diversifierad råvaruindex då? För alla andra, de var skapta främst efter hur USAs efterfrågan såg ut. Och USA är ju inte hela världen, speciellt inte i dagsläget, utan nu är det snarare Asien som är de stora jättarna i världen. Så att han skapade ett globalt index och kollade på vad kommer tillväxtländerna efterfråga. Och det är därför det här indexet skapades. Och det ser ut så här idag. Vi har mer detaljerat material med oss förstås, men lite grovt. Och den stora skillnaden är att vi har mer mjuka råvaror, spannmål och så vidare, än de traditionella indexen. Och lite mindre energi.
Så kan man säga att den här fonden som du nu pratar om då, det är en indexfond på ett råvaruindex som den här Jim Rogers representerar. Yes. Så det är en passivt förvaltad fond? Det är en passivt förvaltad fond, det är rätt. Men det är ett aktivt förvaltat index. För vi har inte hunnit ta upp ännu att även när man gjorde det här indexet så finns det andra grejer man kan jobba med som är väldigt viktigt. Så en gång per år så sätts en kommitté och kollar på vilka råvaror som är intressanta. Och två gånger per år så återställer man vikterna. Men vad man framförallt gör, som gör den här väldigt intressant, som inte finns i indexfondvariant på den svenska marknaden, det är att man går in och kollar på varje enskild råvara. Finns några cykliska svaga eller nackdelar eller fördelar som vi kan utnyttja? Hur kan vi optimera handeln på olja eller i naturgas? Kan vi göra det lite bättre? Och det kan vi. Så det sitter ju ett stort gäng och liksom analyserar då hur handeln kanske i apelsinjuice ser ut. Hur kan vi skapa överavkastning jämfört med våra konkurrenter? Och det är precis vad man gör i det här indexet. Så att det är ett fantastiskt index på det sättet också. Så fonden följer ett index som är sammansatt på ett visst sätt. Som, det riskjusteras en gång per år eller vad det var, halvår. Men sen har vi det här med enhanced. Och det innebär alltså att genom att handla smartare så skapar man överavkastning. Precis så är det. Så men det här med smartare, vad då smartare? Hur gör man det? Vilka är det som sitter och räknar på det där? Ja, det är de smarta hjärnorna på The Royal Bank of Scotland som gör det med Jim Rogers hjälp. Så att det är de här kvantfysikerna och raketforskarna som sitter där och går in och kollar hur kan vi göra det här bättre än de andra. För traditionellt sett så tittar de på samband då mellan olika saker? Det kan vara samband, det kan vara... När det är fullmåne och så ska apelsinjuicen gå ner... Ja, det finns sådana klassiska exempel som att de brukar gå upp och ner vissa månader. När det är Ryssland, då ska man köpa gris. Ja, det finns, jag kan inte detaljer hur det går till, men jag vet i alla fall att det är ett gediget arbete de går in och kollar på. Och jag ska visa det på en graf hur ett index med exakt samma sammansättning, samma index, fast när man inte applicerar det här smarta sättet att handla råvaror på, hur ser det ut? Två minuter, jag ska skynda mig. Det är i alla fall en väldigt spännande och väldigt intressant egenskap för det. Ja, den där är inte. Vad som börjar bli intressant nu då, det är, den förra bilden var bara på tre månader. Och självklart ligger vi högst där, det har jag inte visat den annars. Men det som är intressant är ju på lite längre sikt va. Fungerar det här på längre sikt? Ja, det gör det. Det här är på ett år. Och då ser ni, det här är det indexet som vi har som underliggande. Det är Rick and Hans Commodity Index. Det här är exakt samma index, fast man handlar inte på det här smarta sättet. Och hur ser det ut då på lite längre sikt? De andra två indexen är två såna här jämförelseindex som används i branschen. Det är två väldigt stora, välkända råvaruindex. På fem år då. Den vita grafen är alltså, här handlar man råvarorna smart. Och den orangea grafen, ja, där handlar man råvarorna på ett traditionellt sätt. Så det funkar. Där indexet har varit investeringsbart sedan 98. Men själva den svenska shareklassen har inte funnits sedan 2010. Det vill säga den går inte att handla. Den här fonden går att handla i Sverige från 2010. Exakt, november 2010. Och hur ser det ut på ännu längre sikt? Jo, då ser det ännu bättre ut. Så att, och det här kommer mer och mer. Men det här är den enda fonden i Sverige som har det. Så att, vi kommer säkert kunna se det i andra råvarufonder. Men det här är det som finns på svenska marknaden. En minut. Då ska jag bara sammanfatta det jättesnabbt då. Rikki råvarufond, den ska finnas tillgänglig imorgon på Avanza, så ni får hålla i knappen tills dess. Det är ett aktivt förvaltat index. Rikki Hans Commodity Index. Den är dagligt handlad. En jätteviktig och bra egenskap är att den är valutaskyddad.
Och det gör att den, som vi sett nu, en svag dollar, så tappar inte fonden på grund av det. Det mest breda råvaruindexet som finns, 36 stycken råvaror. Och en total förvaltningsrisk på 1,75. Men utöver det finns det inget annat. Det var allt. Ja. Frågor? Glasklart? Japp. Om det blir en naturkatastrof eller översvämning och liknande, hur påverkar det liksom råvarupriserna? Det är ju det egentligen det här. Ja, det har vi ju sett i Ryssland på vetet bland annat. Det är typiskt att det påverkas ju väldigt mycket. Så har man den apokalyptiska synen på världen att vi kommer kanske ha mer naturkatastrofer och liknande, ja, då är definitivt råvaror ännu mer intressant. Utbudet minskar. Priserna går upp. Vi har sett vad som hänt i Libyen och vad som har hänt med bräntoljan. Den har ju stuckit som bara den. Det finns ju två oljesorter man handlar, det är V10 och det är bränt. Och V10-oljan har ju inte alls hängt med på samma sätt. Och det är ju för att bräntoljan utvinns i Libyen och i de områden där det har varit, eller är, osäkert och stökigt. Bra. Har vi någon sista fråga här nu? Nej, då tar vi lite senare. Gustav och övriga talare kommer ju att finnas tillgängliga på scen när vi har pratat färdigt och även där ute. Så det kommer finnas möjlighet att ställa fler frågor här framöver. Tack så jättemycket. Tack så mycket.